Välkommen! Välkommen att fira högmässa idag på 10:e söndagen efter trefaldighet. Tema är nådens gåvor. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsning. Det finns från sidan 1502 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till hela människan. Kollekten kan swishas eller läggas i korg vid utgången efter mässans slut. Vi firar också mässa, det innebär nattvard. Pandemin fortsätter ju tyvärr, så därför gäller det att vi får ta emot bröd och sedan doppa det i vinet. Våra blad är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. I kväll klockan 18, då har vi en fantastisk orgelkonsert här. Och organisten då är Hans Ola Eriksson. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. För de gåvor som du ger tackar vi dig nu. Gud som hör förrän vi ber, prisad vare du. Amen. Den bönen är andra versen på en psalm som vi ofta sjunger i kyrkliga sammanhang när vi ska äta. Psalmen 295 i psalmboken. Glädjens Herre var en gäst. Vi påminns om idag att Gud är god. Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort från honom och vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför med frimodighet ge ord åt vår synd och skuld och med frimodighet möta Gud i förtröstan på Guds nåd och kraft. Låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Kristus skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be. Enhetens Gud, vi tackar dig för vår församling och för människors olika gåvor. Hjälp oss att leva förenade med Kristus, vända mot världen och öppna för varandra. I Jesu namn. Amen.
Nu ska vi lyssna till dagens gammaltestamentliga läsning. Vid tredje nymånen efter att Israels folk lämnat Egypten kom de fram till Sinaiöknen och slog läger vid fotet av berget. Uppe på berget får Moses ett budskap från folket till folket ifrån Gud. Och vi läser från andra Mosebok kapitel 19 verserna 3-8. Moses gick upp till Gud. Och Herren talade till honom från berget. Så skulle du säga till Jakobs släkt och förkunna för Israels folk. Ni har sett vad jag gjorde med egyptierna och hur jag har burit er på örnvingar och fört er hit till mig. Om ni nu lyssnar till mig och håller mitt förbund ska det vara mig dyrbara egendom framför alla andra folk. Till hela jorden är min. Och ni ska vara ett rike av präster och heligt folk som tillhör mig. Detta är vad du ska säga till Israels folk. När Moses kom tillbaka kallade han samman folkets äldste och förelade dem det som Herren hade befallit honom att säga. Folket svarade med en mun. Allt vad Herren har sagt vill vi göra, och Moses gick tillbaka till Herren med folkets svar. Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig. I dagens episteltext berättar Paulus för församlingen i Rom om andens gåvor. Vi läser från Romarbrevet kapitel 12 till kapitel 12 vers 3 till 8. I kraft av den nåd jag har fått säger jag till var och en av er, ha inte för höga tankar om er själva, utan tänk som man bör tänka. Med självbesinning så att var och en rättar sig efter det mått av tro som Gud har tilldelat honom. Till liksom vi har en enda kropp men många lemmar, alla med olika uppgifter. Så utgör vi, fast många, en enda kropp i Kristus. Men var för sig är vi lemmar som är till för varandra. Vi har olika gåvor
allt efter den nåd vi har fått, profetisk gåva i förhållande till vår tro, tjänandets gåva hos den som tjänar, undervisningens gåva hos den som undervisar, tröstens gåva hos den som tröstar och förmanar, gåvan av att frikostigt dela med sig, att vara nitisk som ledare och att med glatt hjärta visa barmhärtighet. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Matteus evangeliets 18 kapitel, verserna 18 till och med 22. Jesus sa, sannerligen, allt ni binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och allt ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Vidare säger jag er, allt vad två av er kommer överens om att be om här på jorden, det ska de få av min himmelske fader. Ty där två eller tre är samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Då kom Petrus fram till honom och sa, Herre, hur många gånger ska min broder kunna göra orätt mot mig och ändå få förlåtelse av mig? Så mycket som 7 gånger? Jesus svarade, jag säger dig, inte 7 gånger, utan 77 gånger. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Förlåtelsen. Förlåtelsen. Som är så viktig och kanske den största av nådens gåvor. Men det är inte så lätt att vara människa. Det är inte så lätt att skilja på sak och person. I synnerhet inte om saken i fråga skulle vara en kränkning eller ett brott man själv har blivit utsatt för. Då är det lätt att personen som gjorde det blir föremål för både ilska och hat och kanske avsky. Och det behöver inte vara lättare när den som gör fel är jag själv. Då kan det kännas precis som att jag är fel. Att jag blandar ihop mitt enskilda felsteg med vem jag är som person. Det är jättevanligt. Jag tror vi kan känna igen det i oss allihopa. Men Gud skiljer alltid på sak och person. Gud älskar mig trots det dåliga jag gör. Och det goda jag gör är inte på något sätt ett krav för att Gud ska kunna älska mig mer. Det är inte helt lätt att greppa för oss som människor. Men ofta använder vi ju bilden av Gud som en god förälder. Jag tycker om den bilden. Gud som en god förälder. Och som förälder så sätter man ju upp regler för att skydda barnen. För att hålla någon slags ordning hemma och för att lära barnen vad som är rätt och fel i förhållande till andra människor. När ett barn då springer rakt ut på gatan eller häller ut 3 liter vatten på köksgolvet, så kan man som förälder bli både rädd och arg och kanske ledsen. Men aldrig någonsin skulle man tycka att det var fel på barnet. Eller älska barnet mindre för det. Man kan ogilla det barnet just gjorde. Men naturligtvis så älskar man ju barnet lika mycket som innan. Där blir skillnaden på sak och person så tydlig. Det är därför vi kallar Gud för fader, pappa, mamma eller förälder. Gud kan älska syndaren, men hata synden, som det heter ibland. Eller helt enkelt, han älskar oss oändligt för dem vi är. Men tycker kanske inte om det onda vi gör. Och han förlåter oss alltid när vi ber om förlåtelse.
När Jesus pratar om att vi ska förlåta någon 77 gånger, då kan man hoppa till. Ska samma människa få göra mig illa 77 gånger och jag bara ska förlåta? Det finns dessutom saker som det räcker alldeles tillräckligt att bli utsatt för en gång. Och det kan kännas omöjligt att förlåta. Men då får vi komma ihåg att förlåtelse, att förlåta, aldrig är detsamma som att säga att det som hände var okej. Det är det inte för Gud heller. Att förlåta människor emellan behöver inte heller betyda att man kanske har kvar den relationen man hade innan. Om man tar människor som blir utsatta för våld till exempel, i nära relationer. De har ofta testat att förlåta både 77 och 78 gånger och ändå stanna kvar. Jag tror inte att Gud menar att man ska stanna kvar i en relation som är livsfarlig. Det finns självklart saker vi människor gör mot varandra som är skadliga och farliga. Och att vi ska hålla oss långt ifrån de som har gjort oss illa. Det är inte heller alltid den som gjort oss illa som ber om förlåtelse heller. Om man ser tillbaka på andra världskriget och de flesta SS-soldaterna som var med i koncentrationslägren under kriget. Jag vet inte om de bad de överlevande om förlåtelse. Men jag vet att många av överlevarna ändå har förlåtit. Kanske inte för SS-soldaternas skull, utan för sin egen. Det betyder inte att de på något vis accepterar eller ursäktar eller har glömt vad som hände i lägren. Men det betyder att de har gjort sig fria från hat och bitterhet. Och att de kan gå vidare i livet. Att förlåta är en stor befrielse. Och den som själv gjort någon illa och fått förlåtelse vet hur mycket det betyder. Vi ber ju det i vår Fader. Förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Vi får förlåtelse av Gud. Och vi kan förlåta varandra. Förlåtelsen är nådens kanske största gåva. Jag har ganska många vigslar på gång så här i början på terminen. Och det finns en bön i vigselgudstjänsten där man bland annat ber hjälp dem att förlåta varandra. Och det är nog ändå det bästa relationsrådet jag har hört. Oavsett vilken typ av relation det gäller, kärlek, vänskap eller relationen i en familj, så är det viktigt att förlåta och att bli förlåten. Och Guds förlåtelse helar relationen med oss. Gud förlåter oss inte bara 7 gånger, inte bara 77, utan hur många gånger som helst. Mina konfirmander brukar reagera på det och säga, men vad då om man vet att Gud förlåter allt? Då kan man ju bete sig lite hur som helst och så spelar det ingen roll, man får ju ändå förlåtelse. Men kristen tro är ingen prestation utan en relation. Och i en mellanmänsklig relation, om jag har sårat eller gjort någon annan illa, bett om förlåtelse och blivit förlåten, så är ju det sista jag vill att såra honom eller henne igen. Och det är samma sak med Gud. Att leva i relation med Gud leder till att man mer och mer vill göra det goda. Ändå så vet vi att det blir inte så alltid. Och då finns förlåtelse där igen. Inte 7 gånger utan 77 och oändligt många gånger. Det är det som är oändlig nåd. Så försök att förlåta både andra och kanske framförallt dig själv. Ingen människa har någonsin existerat som är felfri och perfekt. Vi gör fel gång på gång på gång. Men vi är lika älskade för det. Vi får gråta färdigt, snyta oss, borsta bort dammet och gå vidare i livet. Alltid älskade, alltid sedda. Varje dag, varje sekund, i varje andetag. Amen.
Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi ska ta en stund i bön och förbön. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din värld är full av nådens rika gåvor. Hjälp oss att se dem och ta emot dem. Tack för alla människor, för att alla människor är gåvor och har gåvor.
Hjälp oss att se varandra och att ta emot allt vad du vill ge oss genom den mänskliga olikheten. Vi ber om öppna ögon så att vi ser varandra vardagens gåvor. De speciella gåvorna, de brokiga gåvorna och det som spränger denna världens gränser. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, i tacksamhet vill din kyrka ta emot det nådens medel som du räcker oss. Tack för dopet och nattvarden, för mötet med dig. Tack för Bibelns berättelser där du handlar och talar. Hjälp oss att allt mer upptäcka den rikedom du räcker oss och använda den till glädje och uppbyggelse. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Vi bär fram våra egna liv inför dig med vår styrka och vår svaghet. Hjälp oss att se och bejaka det unika du har lagt ner i var och en av oss. Låt oss hitta glädjen i att använda det vi kan. Låt det vi gör bli gåvor från dig till människorna, till glädje och tacksamhet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vårt stift och för våra systerförsamlingar. Och i Borgongemenskapen så ber vi idag särskilt för den evangeliska lutherska kyrkan i Finland, Esbo stift med biskop Kajsa-Marie Hintikka, och skotska episkopala kyrkan med Edinburgh stift och biskop John Arms. Och Gud, vi ber också för dem som har blivit döpta i vår församling. För Tove, för Lukas och för Bonnie. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem nu och alltid. Och Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi särskilt för Bengt och Ann, för Emilia och Jesper som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Och Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. För Inger Elisabeth Andersson som har avlidit i en ålder av 72 år, 6 månader och 15 dagar. För Lars Magnus Karlsson, i en ålder av 93 år, 7 månader och 13 dagar. För Carl Ingmar Höglund, i en ålder av 88 år, 2 månader och 7 dagar. För Maj-Britt Ingegärd Milde, i en ålder av 91 år, 4 månader och 28 dagar. För Fanny Sofia Rubin, i en ålder av 23 år, 7 månader och 10 dagar. Och för Rut Berit Örtlund i en ålder av 91 år, 10 månader och 12 dagar. Tack Gud för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som räcker oss välsignelse och goda gåvor till glädje och uppbyggelse. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Ja, heliga är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk, och lovsången till din ära ska aldrig upphöra. Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är äran och härligheten från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus själv lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er.
Kom, för nu är allt tillrätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be.
Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att förlåta varandra och hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.